Men tja, hallå! Välkomna till ännu en ny resa här i Centralasien. I denna video ska vi ta oss genom tre länder. Vi börjar i Dushanbe i Tadjikistan, ska in i Uzbekistan och slutligen ska vi in i Kyrgyzstan. Så häng med! Nu ska vi ta ett tåg, ett nattåg till Uzbekistan först. Ska vi se hur det här går. Biljetten är köpt. Köpte jag för 2 dagar sedan. Ja, jag har kommit in nu, kommit in till tåget och man får vara väldigt fick. Ja, vi pratar inte om det här. Men vi kan prata om det sen. Det är väl lite så där att filma här, tror jag. Men här är min kupé. Ja, så det här kommer att vara min säng i natt. Och 18 timmar framöver. Och vad jag försökte säga förut, att jag blev stoppad av en vakt. Och bara, nej, du får inte filma. Så. Och då började jag mitt visum i det här landet. Jag behöver inget visum här. Men ja, det blir vad det blir i den här videon. Men första tåget, 18 timmar till Uzbekistan. Ja, vi säger så. God natt, så ses vi imorgon. Se om jag sover något i natt. Fått en väldigt trevlig rumskompis. Eller vad man säger. Hyttkompis. Det är ju inte en riktig hytt, men det är inte min hytt där riktigt. Men det är lite längre bort. Så. Men god natt, så ses vi imorgon. Så kommer vi fortsätta vår resa till Kyrgyzstan. God morgon! God morgon och välkommen till Uzbekistan är vi nu. Och vi är på samma station som vi varit en gång förut, om ni har följt mina videos här. Vi är i Samarkand nu. Så jag åker egentligen tillbaka, så backtracka lite. Men det har gått väldigt bra. Det var väl... Gränskontrollen var ju lite seg. De kollade... Alltså satt och genomkollade mina bilder i min telefon typ en halvtimme. Leta efter bilder som inte var lämpliga. Men de hittade bara massa resebilder. De bara, vart är det här? Ja, det är Kambodja. Vart är det här? Ja, det är nog Vietnam, tror jag. Det var lite kul. Men ja, det har gått bra. Ska visa, vi ska väl gå in i min vagn här. Ska vi se hur det ser ut dagen efter.
natten, dagen, morgonen efter. Men varmt och gött här. Ja, det har gått bra som sagt. Så häng med in i vagnen. Видеоблог снимаю. Ja, så bjöd de lite te också. Mm. Taksi. Gelin brad. Adam olursa. Yes sir. Gelin. Yes sir. God morgon och välkomna tillbaka till den södra tågstationen i Toshkent i Uzbekistan. Men i fortsättning följer ju nu. Vi ska ju in i Kirgistan idag. Är ju planen. Jag får se på Google Maps, är det översvämningar över hela området jag ska till. Det kan man inte tro här. Här är ju sol. Lite svalt på morgonen när någon är här. Men det är ganska mycket Sverigeväder. Lite varmare än Sverige sommar, men ungefär samma. Men vi får se hur det gick i Kirgistan. På Google Maps har sagt varnar de för översvämningar. Ja, det är inte bra. Det är inte lovande. Men häng med, så ska vi åka lite tåg igen. Massagestolar. Så, tåg mot Kirgistan. Inte riktigt med tåget, men vi ska byta bussen. Men ja, andra klass. Ungefär liknande tåg som jag åkte första gången i Uzbekistan. Om jag sätter mig. Ja, men om ni inte har sett den, då vet ni vart ni hittar den. Men vad får vi för
tror jag betalade 190 kronor för detta. Ja, man får ett säte. Ska visa er. Jag ska visa vad man får. Ja. Det var bra. Fortfarande inga uttag här. Ja. Det kommer att ta ungefär 7 timmar. Så får vi se om jag kan hitta en restaurangvagn. Jag går och käkar något då. Ja. Men jag har lite te. Så ja, så. Yes. Välkomna till Adjon i, vad blir det, norra Uzbekistan. Nu ska vi ta oss över till Kyrgyzstan. Jag funderar på om vi ska käka först, för vi ska gå och ta någon typ av buss. Så vi ska till en busstation. Antingen ska vi åka så här minibuss, eller ska vi åka någon annan typ av buss. Men buss blir det nu. Så häng med, man kanske blir lunch först. Jag vill gärna växla pengar, jag har massa så här skitpengar nu. Jag har ju pengar från lite andra länder också. Men vi behöver ju lite ha lite uzbekiska pengar för att komma till gränsen. Ja, men sista anhalten i Uzbekistan. Så vi kommer tillbaka till Uzbekistan om en gång. Jag tror inte på denna resan, väl kanske i framtiden. Ja, men nu kör vi, nu taggade vi till här. Thank you. Hur långt jag kommer? Jag tror jag kommer till gränsen. Det var sista bussresan i Uzbekistan. Ska vi se om vi kan hitta passkontroll här någonstans. Ja. Ja, hopp. Så får man väl ta något annat färdmedel på andra sidan, tänker jag.
Ja, men här har vi väl gränsen mellan Uzbekistan och Kyrgyzstan, eller Kyrgyzstan. Ja. Skulle vilja ha en ett växelkontor också. Yes, jag har tagit mig över gränsen. Nu är jag i Kyrgyzstan. Och jag växlar lite pengar här. För jag känner mig lurad lite. Så jag försöker att fixa mobildata här också. Det är typ det första man behöver göra. Sen ska jag ta mig in till den här byn. Den är bara ungefär, om man går så är det bara 90 minuter. Så när jag tar mig en taxi går det fortare såklart. Men nu ska vi se om man kan fixa en simkort till mobilen. Det är lite billigare. Man kan ha ju e-sim använder någon gång. Men i Kyrgyzstan var det svindyrt. Det här kostar bara 60 kronor en månad. Ska det nog inte vara en månad, men en vecka kanske. Jag vet inte. Då har jag hamnat i en taxibil här. Jag betalar typ 60 kronor då, för att ta mig från gränsen in till stan. Då har vi tagit chauffören. Hallå! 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 Do you speak English? Do you speak English? Yeah. No English. Osh. Osh. Kyrgyzstan Osh. Kyrgyzstan Osh. Ja, så blir det så här vi lever här i Centralasien. Ingen engelska knappt och ingen, jag pratar inte så mycket lokalspråk heller. Men nu, vi är snart på vandrarhemmet. Yay, vart det tre länder på 2 dagar. Det är ganska bra. Okay. Sure. Perfect. Thank you. I can watch. Tada! Då har jag faktiskt kommit till rätta här i Kyrgyzstan och jag är i en stad som heter Osh. Osh. Väldigt nära Uzbekistans gränsen. Och ja, resan gick ganska bra. Eller vad tycker ni? Lång resa var det. Så 3 länder har vi fixat i denna video. Och vad händer näst, tror ni? Ja, jag vet inte riktigt. Jag försöker att kanske planera för att bo i så här... Vad heter det nu? Jurk. Något så här stort tält. Väldigt populärt i Mongoliet att göra det också. Men jag ska inte till Mongoliet på denna resa. Så tänkte jag att jag ska göra det här omkring. För det finns en bergskedja här som är ganska fin. Så det är väl typ det jag ska få se om jag kan göra. Annars så vet jag inte vad vi ska göra i Kyrgyzstan. Det blir nog bara kanske ja, genomresande till nästa stanland. Och det kan nog bli. Det kan ni nog gissa. Jag har varit i 3 nu. Och jag har ju 1 kvar på denna resan. Som jag ska gå till. Och det är ju... Ja, det är Kazakstan såklart. Vi kommer avsluta i Kazakstan. På denna Central Asia-trippen. Ja, men tack för att ni har tittat. Så ses vi. Vi ses i nästa video. När det blir det vet inte jag. Inom ganska snar framtid. Så, ha det bra. Vi ses.
Vi ses som sagt i Kyrgyzstan ses vi. Vad vi gör, det är en annan femma. Hallå, ciao!